Abang Lain Cancingnya, Babe. Temu lagi sama Poika. Di sore hari ini, Poika mau ngabisin kentang yang di kotak. Jadi kita mau panen semua kentang, terus mau panen timun, terus juga nanti mau panen plum, ya, plum ungu. Kita lihat nanti dapat banyak apa enggak, apa masih pada mentah. Jadi lihat aja, tonton terus vlognya Poika ya. Ini Heidi, dia lagi ngeliatin si Bob. Tuh. Bob ya, Dek? Terus ini tomat Poika udah mulai kuning-kuning ya, mantap. Terus nanti kita mau panen timun di sana. Yaudah, yuk kita ambil kentang dulu. Åh, en jättestor bakpotatis. Alla små, det är bara han som är stor. Ja, en till. Mm. En morot. Vi har fått en morot. Ja. Yeah. Mm. Konstigt. Oj. Det är moderpotatisen som löses upp. Men de här små är ju jättebra att borsta. Och sen bara steka i stekpannan, till exempel fritera. Eller det är finemang fint. Till exempel. Oj då. Det var den moderpotatisen. Mm. Det finns också under på andra sidan som du vet inte. Ja, fast jag har tagit, jag känner med fingrarna, det är väldigt mjukt. Jag tror inte det är någon mer. Oj. De var lite större tror jag än delen förra året. Mm. Och vi har inte haft någon mer gödsel på den. Ska vi vänta med den? Kanske bara ta de här. Då börjar det bli dåligt. Det är jätteperfekt när det är så mulligt och mjukt. Jorden. Den här är det som mjölpotatis eller? Jag kommer inte ihåg vem som är vem. En är King Edward och en är Bintje. Och den som är King Edward, den är perfekt för att göra potatismos. Så ja. Och de är inte alls lika skadade som förra året heller, om du kommer ihåg. Det var väldigt mycket skador. Jag tror att vi hade ju ganska sen. Mm. Men det kommer att bli väldigt mycket där, älskling. Ska vi verkligen ta... Vi kanske kan vänta lite med nästa. Först.
här. Så. Är det skalbaggen? Så. Den. Nej. Här. Det är tyvärr två gröna sedlar. Den är också grön. Säkert. Den är grön. Men den, det blir ganska, jag ser flera ganska stora potatisar. Och de små kan vi också använda. Vi kan bara steka dem, fritera dem. Den är också lite grön. Nu ser jag att det kommer fel. Nu kommer jag inte. Ya, ini hasil panen kita. Ini. Yang itu nanti kata Bang Sabar ini belakangan aja. Karena ini terlalu banyak. Jadi ini hasil panen kita hari ini. Kentang. Ada dua biji tuh, gede banget. Bangun ya. Ya, de är inte farliga. Vi kan lägga dem kvar. Kanske blir potatis nästa år. Hej! Hej! Ikut mau panen ya? Ada ya? Ini. Tamat poika gede banget. Mantap tuh. Ada lagi di situ tuh. Tuh. Ya. Nih. Ini tomat juga gede banget Abang One. Tuh. Terus ini timun, timun Cina. Jadi itu bacanya Chinensis gurka, timun Cina. Ini gede banget Abang One. Wow. Oh. Tuh. Tuh, gede banget. Cuma sayang ini berduri. Terus ada belakangnya juga gede banget tuh. Nih. Ah, susah. Heran til. Heran. Ikan stor klump. Så. Visa mig. Oi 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 tuh. Timun. Hah, maksud entil? Her. Tuh. Itu langsung setur, wah. Det är lättare att bara ta den. Det är men de är taggiga. Mm. Finns det inte mer då? Mm. Ingen mer långgurka. De är ju gröna och fräsch fortfarande. Det kan ju fortfarande komma fler. Panen kita mantap. Uhuy. Nah Abang One, seperti di vlog sebelumnya itu yang bareng call sama Gustav, jadi apel poika ini kayaknya emang bener-bener kena hama. Dia belum mateng juga pada jatuh. Terus yang di pohon ini tuh, tuh pada tebelah gitu Abang One. Tuh royal galapoika jadi kayak begini. Gak tahu kenapa. Tahun ini memang lagi jelek. Ya. Nah. Ini apa namanya. Apel poika tuh pada begini tuh. Kalau begini pasti jadi gabus. Tuh pencetnya tuh. Apa namanya. Empuk. Dia gak bakalan bisa dimakan.
Tuh kayak gini gak saya makan tembangnya nih. Kena hama. So, padahal mah kalau jadi banyak banget buahnya. Gak tahu hama apa. Kita coba yang di atas. Nih. Tuh. Ini juga tuh. Ya, kita buang aja. Nah ini yang masih bagus daripada sebelum kena hama, Poika petik. Tuh. Terusin aja bangunnya ya. Nah, ini yang terakhir. Dan Poika yakin sih ini gak bagus sampelnya. Tuh. Dia tuh jadi kayak gabus gitu loh. Asing, warna apple wine tuh bro. Kasta panas ya Allah. Dibuang. So, jadi tahun ini Royal Gala tidak bagus. Kita beralih ke Red Luwan atau kerudung merah ya. Mam de borde ju vara klara nu, men vinteräpplena måste ju vänta minst en månad till eller mer innan de är klara. Vi har ju en svensk också som fungerar. Vadå? En sån där fast som fungerar. Det går inte min. Vi har en svensk sån. Ya, abang aneh, ini apel yang kita petik sedikit dulu. Masih banyak di sana yang masih pada hijau, jadinya kita biarin aja dulu ya. Hmm. Ini apel juga nih udah dipetik nih, udah busuk. Ya, abang aneh, ini blue moon yang tuh plum ya. Udah banyak banget. Kemarin udah dipetikin sama tetangga, sama temen. Tuh. Wow. Banyak bingit. Tuh. Di atas juga. Mereka mengesarin. Nah. Tuh. Ya. Terus sampai di ke bawah loh buahnya nih bangunnya. Gede-gede. Tuh. Mantap. Tuh. Kita taruh di ranjang. Terus kita cari yang udah agak empuk abang nih, karena kalau belum empuk itu dia kurang enak, asem. Ini empuk nih. Tuh. Hedi. Tuh. Mama metik plum. Metik plum deh. Nanti kamu makan ya sama cu dulu ya. Ya abang Ane, ini sekarang mau Poika orak-orak. Ya, ada satu. Satu. Ada satu yang jatuh tuh. Lagi. Satu. Dapat 3. Tuh. Kita orak-orak lagi.
stiga. Hej! Hej, hej. Ja! Nej, är det du som har stulit den? Aj, aj, aj. Nej då. Tack så jättemycket för att du kommer tillbaka med den, får jag säga. Ja. Du är så jättesnäll. Vill du ha plommon? Ja, kom. Då ska vi säga, introducera på YouTube för Anna Indonesien. Här, varsågod. Det här som vi... Är det hon får plocka på trädet om hon vill också? Du får plocka upp på trädet här. Jag tackar lite så jag vet vilken som är mogen. Där kommer ja, det. Var ja, vad smart. Oj. Oj, de flesta, alltså är det mask så ser man ju ofta på utsidan. Ja, titta. Och vad heter du igen? Klara. Klara. Klara, ja. Klara, titta, Klara. Ja. Och... Så nu har vi lite erfarenhet av hur man firar studenter. Det var i Lund de bor i. De bor ju i Lund. Ja. Och så att, det är en bit. Ja, det är en bit bort. Ja, nej, men vi kommer väl ha någonting hemma hos oss, antar jag. Mm. Ja. Vad roligt. Den på stenen kom också, tror jag. Och så den där. Jag gör ett jätteviktigt jobb här genom att hålla koll. Ja. Jag håller på att skära potatis. I fredags var det bara liksom lite... Upprop? Ja, fast vi hade riktiga lektioner för det. Okej. Okay. Men vad var det du läste? Natur... Jag läste teknik. Teknik heter det? På B-gymnasiet. Ja, ah, okej. Okay. Ja, det är jättebra. Ja, ah, Ellen har ju börjat där också. Ja, okej. Ja, hon börjar... Ah, är du jätteduktig på skidor? Är du jätteduktig. Men är det längd det eller utför? Nej, utför. Utför. Ah, ja, för ni brukar ju åka uppåt just det. Ja. Just det. På där. Mm. Ah, ja, men du får hälsa hela familjen. Ja, det ska jag. Ja. Tack så mycket. Ja, det var så. Kom tillbaka om du vill ha mer, för vi har mer. Ha det bra. Hej då. Ya, abang One, ini hasil panen kita hari ini. Har du gjort hål eller har hon gjort hål? Ya, hon gjorde hål. Kita udah panen. Sekarang saatnya saya mandiin Hedy. Hedy lagi makan plum juga tuh. Lagi gigitin, dek. Sambil ngeliatin si Bob. Sekarang kita masuk ke dalam ya, dek ya. Ya, abang One, ini hasil panen kita. Sekarang saatnya kita masuk ke dalam karena udah sore. Boyka mau mandiin Hedy. Yaudah ya, abang One, ya. Kita jumpa vlog Boyka. Jangan lupa di like, di share, subscribe. Terus nyalakan loncengnya. Cepok-cepok.